Vi ska kolla på film. Vi ska kolla på filmflickan som är smällen. Ja, det är Linn. Skoja mer. Linn har kollat på, jag har kollat på alla. Linn har inte kollat på dem så jag tvingat henne att kolla på dem. Men hon vågar inte. Hon tyckte mest som att kvinnor var sjukt läskigt. Nej, men det var ju jag typ skrek. Där så var det läskigt. Hej! Aj! Jag tar inte av med din skinnjacka. Just det, jag skinnjacka. Hallå, jag ska bli brunett ikväll. Kul. Men kom, då ska du nu få se. Då ska ni få se typ så här, eller? Nej, lite märkligt. Men det ser ju märkligt på min. Vad är det här nu? Fast det är mycket lysare. Alltså kolla, nu är hon färdig för. Nu är hon blond. Ja, det är hon. Titta min kille, det var färg. Svart. Nu börjar hon bli brun. Oh my god, vad är det här känns? What the fuck? Ja, jag har någonting typ under min middag. Fan vad störande att ni är där. Ja. Men nu ska vi kolla på film. Jag vill inte se den som heter film. Men nu kollar vi på den. Jag kollar på den. Vi kan kolla på en film sen igen. Då kan vi kolla på en annan film. Typ som Luftslottet. Inga svenska filmer. Hon älskar svenska filmer. Jag bara, ja, men hallå. Wallander är ju bäst. Okej, Wallander är bra, men det är den enda. Och de här. Nu ska vi kolla på film. Goodbye. Hej då!